Sveriges coronastrategi utsätts för allt hårdare kritik. Men vad säger egentligen reaktionerna om den svenska kulturen? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Under den gångna veckan har allt fler länder ställt sig negativa till att ta emot resande från Sverige, samtidigt som de svenska coronadödstalen vid flera tillfällen varit de per capita högsta i världen. Hur har man motiverat den svenska coronastrategin? Varför utsätts den plötsligt för hårdnande kritik? Och är Sverige en moralisk supermakt? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Om du gillar mina filmer så är jag tacksam om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Varje film jag gör tar flera dagar att producera och att göra en ny aktuell video varenda vecka skulle inte vara möjligt utan ert fortsatt generösa stöd. Ett stort tack till er som bidrar. Glöm inte heller att prenumerera på min kanal här nedanför om du inte redan har gjort det. Klicka i klockikonen och prenumerera på mitt veckobrev så att du inte missar mina filmer, vilka jag släpper med en metronoms taktfasthet varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om handfallenhet, havsverk och högmod. Häng med! Begreppet högmod kommer från latinets superbia, vars stam ursprungligen betyder över eller bortom. Högmod är motsatsen till ödmjukhet och innebär att en person har en så uppblåst självbild att vederbörande utvecklar ett orealistiskt förhållande till verkligheten, vilket ofta har ödesdigra konsekvenser som följd. Det var högmod som fick Guds främste ängel Lucifer på fall, då han berusad av sin egen skönhet, rättfärdighet och godhet såg sig själv som större än Gud. I tilltagande förvirring och kaos störtade Lucifer slutligen ner till jorden och påtog sig där istället rollen som den högmodige åklagaren Satan. En modern variant på detta tema är hur Anakin Skywalker i rymdoperan Stjärnornas krig genom högmod, förvirring och vrede faller från rollen som frälsare till att bli en mörkrets furste. I will be the most powerful Jedi ever. From my point of view, the Jedi are evil. Well, then you are lost! You don't know the power of the dark side. I must obey my master. Denna typ av tema kallas ibland syndafallsberättelser och sammanfattas av det svenska ordstävet “högmod går före fall”. Och det är på detta sätt som högmodets synd måste förstås. Det är inte ett metafysiskt förbud syftande till att begränsa och fjättra människan i rännstenen, utan en varning för de fåfängans högmodiga vanföreställningar som isolerar henne ifrån sanningen. Detta illustreras tydligt i den gammaltestamentliga berättelsen om Babels torn i första Mosebok. Berättelsen skildrar där ett högmodigt projekt där jordens alla folk i samförstånd beslutar sig för att resa ett torn som når hela vägen upp till Gud. Under arbetets gång slutar människor dock att förstå varandra, utvecklar olika språk och sprids över jorden i förvirring och osämja. I'm sorry, dear. I don't understand what you're saying. Berättelsen om Babels torn är en metafor för hur högmod inte bara ger upphov till orealistiska ambitioner utan även till direkta vanföreställningar, isolation och konflikt. Den ryske författaren Fjodor Dostojevskij uttryckte precis denna problematik i sitt teologiska mästerverk Bröderna Karamazov från 1880. I boken diagnostiserar den fromme klosterfadern Zosima ömsint den respektlöse pajasen Fjodor Karamazovs tillstånd och ger honom följande råd. Det viktigaste är att inte ljuga inför sig själv. Den som ljuger inför sig själv och lyssnar till sin egen lögn kan till slut inte urskilja någon sanning hos varken sig själv eller runt omkring sig och förlorar aktningen för både sig själv och för andra. Jag vill nu visa varför landet Sverige har goda anledningar att lägga band på sitt kollektiva högmod.
Du tronar på minnen från fornstora dagar, då ärat ditt namn flög över jorden. Så inleds andra versen av Sveriges nationalsång från 1844 med en nostalgisk nickning till den svenska stormaktstiden. Sverige var vid denna tidpunkt ett fattigt jordbruksland i Europas utkant som låg långt efter de industrialiserade stormakterna i Europa och USA. Efter omfattande frihandelsreformer som under 1800-talets andra hälft genomdrevs av bland andra friherren och politikern Johan August Gripenstedt industrialiserade Sverige rekordsnabbt och blev i början av 1900-talet ett av Europas rikaste länder. 1936 publicerade den amerikanske författaren och journalisten Marquis Childs sin bästsäljande bok “Sweden – The Middle Way”. Marquis, som i efterdyningarna av depressionen var kritisk till den amerikanska kapitalismen, framhöll Sveriges socialstat som ett ideal, trots att Sveriges nyfunna välstånd hade sprungit ur frihandelsreformer. That doesn't make sense. Den svenska socialdemokratin var snabb på att utnyttja bokens internationella uppmärksamhet för att befästa sin egen betydelse för Sveriges framåtskridande och associerade på detta sätt sig själva med den återupprättade svenska självkänslan, men denna gång inte som ett världsligt stormaktsvälde utan som en moralisk stormakt. Welcome, your holiness. 1945 uttryckte statsminister Per Albin Hansson ambitionen att Sverige skulle utgöra en form av världssamvete. Detta var delvis ett försvar mot den kritik som riktades mot de svenska handelsförbindelserna med Nazityskland, men det uttryckte även socialdemokratins målsättning att erkännas som en internationell moralisk förebild. Kuplettförfattaren Karl Gerhard var en av många som öppet gjorde narr av den svenska statsministerns försök att framställa det plötsliga välståndet som ett resultat av socialdemokratisk solidaritet snarare än som ett resultat av de opportuna handelsavtalen med Tredje riket. Per Albin han talte och sa att han ej var någon botgörare, tvärt emot. Ty för Europa är Sverige ett samvete, och det bör glädja en var patriot. Det må ha varit moraliskt klandervärt, men det var desto mer lönsamt. Sverige åtnjöt under efterkrigstiden rollen som Europas enda intakta industriexporterande nation, vilket på ett par korta decennier gjorde Sverige till världens per capita rikaste land. Och de moraliska ambitionerna växte i paritet med svenskarnas plånböcker. The point is, I'm rich, rich, rich! Under 1960- och 70-talet såg Olof Palme till att frottera sig med ledare världen över i syfte att cementera bilden av den socialdemokratiska styrelsemodellen som unikt framstående och Sverige som en politisk, social och moralisk supermakt. Under 1970-talets andra hälft återindustrialiserades dock Europa, och som en konsekvens minskade de svenska exportintäkterna drastiskt. Den kostsamma socialstat som socialdemokratin under den moraliska supermaktens flagg hade upprättat blev snabbt ekonomiskt ohållbar, och i början av 1990-talet kollapsade den svenska valutan helt. Detta var ett mycket hårt slag för den svenska självbilden, och den dåvarande finansministern Göran Persson inskärpte under en riksdagsdebatt 1995: “Jag kommer, liksom den regering jag tillhör, att i alla sammanhang med kraft brännmärka dem som utomlands talar illa om Sverige.” Denna olycksbådande utfästelse kom att växa till en allmän regel, ty en svensk tiger om man inte har något gott att säga om sitt fosterland. Värnandet om Sveriges internationella rykte som moralisk supermakt institutionaliserades på detta sätt som en målsättning överordnad sanningen. För att tala klarspråk, man ljuger när verkligheten inte passar självbilden. Och alla är med på att man ljuger. För den som inte håller med blir med kraft brännmärkt. Och så uppfylls högmodets destruktiva konsekvenser.
Lögnerna skapar konflikter och konflikterna alienerar svenskarna från verkligheten, och bristen på verklighetsförankring leder till allt sämre beslut. Sverige är världens samvete, men samarbetade med nazisterna. Sveriges ekonomi går som en Tesla, men valutan faller som en sten. Och Sverige har världens bästa coronastrategi, men har samtidigt ett av världens högsta dödstal. Sveriges reaktion på den globala coronapandemin utgör en pregnant illustration av svenskarnas självbild och behovet av att försvara den, både inför varandra och inför världssamfundet. Denna video tar inte ställning för eller emot krishanteringsarbetets utformning, utan fokuserar på hur Sverige rent psykologiskt hanterar en oönskad situation där den svenska självbilden utmanas på allt fler flanker. En fascinerande rollbesättning i detta högmodets drama är den före detta statsepidemiologen Johan Giesecke. Giesecke började redan i krisens inledning återkommande att figurera i internationell media i syfte att försvara den svenska modellen. Få utspel har i modern svensk mediehistoria mer träffsäkert illustrerat det svenska högmodet än Gieseckes påstående att alla andra länder gör fel och bara Sverige gör rätt. Oaktat om påståendet är rätt eller fel så röjer dess arrogans övertygelsen om den svenska överlägsenheten. Men denna typ av kraftfulla utfästelser är också mycket riskabla. De kan utstråla styrka och beslutsamhet, men stöter sig samtidigt med de som har en annan bild av situationen. De blir också därför ihågkomna på ett sätt som underminerar avsändarens trovärdighet om de visar sig inte stämma. What sort of percentage of the population do you think we will discover has had it once we get mass antibody testing in place? At least half. Jag har trott hela tiden, men det innebär alltså att 600 000 stockholmare har haft den här sjukdomen. Vi har ju en fjärdedel av befolkningen i Stockholmsregionen är immun, eller har haft sjukdomen ska jag säga. Ja, idag så presenterade Folkhälsomyndigheten de första resultaten från sina pågående undersökningar av hur många i befolkningen som har haft covid-19. Och resultatet visar att i Stockholm hade bara 7,3% spår av antikroppar. Efter denna svit av ständigt krympande men tvärsäkra påståenden tillfrågades Giesecke slutligen av tidningen Expressen vad han egentligen byggde sina uttalanden på. Man fick mejlledes svaret “Vi släpper det här”. Som oberoende debattör har Giesecke haft råd att uttrycka sig i slänget eftersom han på helt eget bevåg valt att tjänstgöra som den svenska moraliska supermaktens lovsångare. You are in the presence of omniscient rubbishness, the all-knowing trash heap. Yeah! Den 26 maj avslöjade dock den oberoende journalisten Emanuel Karlsten att Johan Giesecke sedan krisens inledning arbetat som arvoderad konsult för Folkhälsomyndigheten. Låt mig först fastslå att det naturligtvis är helt legitimt att ta in arvoderade konsulter i samband med hög belastning, men att man däremot inte tydligt deklarerat avsändarens uppdrag är djupt problematiskt eftersom Giesecke i allmänhetens ögon framstått som en oberoende röst. Vilket ungefär skulle motsvara att jag själv i hemlighet hyrde in Claes Elfsberg i ett försök att köpa mig folkhemmets förtroende. Det är inte hederligt, och som tidigare. Gieseckes högmodiga utfästelser riskerar nu istället att bidra till att undergräva förtroendet för Folkhälsomyndigheten. På samma sätt undergrävs allmänhetens tillit när makthavare försöker dölja allvarliga problem. I can't see anything morally wrong with it either. Den svenska krisberedskapen påstods exempelvis vara god, trots att regeringen sedan tidigare hade kännedom om allvarliga brister i tillgången på skyddsutrustning. Istället för att kommunicera detta och inleda ett transparent korrigeringsarbete justerade Arbetsmiljöverket ner sina krav
på användandet av skyddsutrustning. SVT:s granskning har visat hur Arbetsmiljöverket både tonat ner och backat från sitt eget krav att det alltid skulle behövas både visir och munskydd i nära vård av covid-patienter. Allt sedan coronakrisen inleddes har vi fått höra hur dålig beredskap vi har och det kanske tydligaste exemplet brist på skyddsutrustning. Detta innebar att man alltså hellre äventyrade vårdpersonalens hälsa än att erkänna beredskapsmisslyckandet. Istället för att ta ansvar och öppet korrigera misstaget i god tid ledde Sveriges högmod till att olika myndighetsinstanser började skylla på varandra för att själva slippa bli sittande med svartepetter när missförhållandena väl uppdagades. Regionerna har ansvar för att ha den sjukvårdsmateriel man behöver. Att upprätthålla ett beredskapslager är ju inte det som är ansvaret. Just bristen på skyddsutrustning drabbade bland annat den utsatta åldringsvården hårt, trots att denna tidigt beskrevs av både regering och Folkhälsomyndigheten som ett strategiskt skyddsintresse. But the strategy is to protect the old and the frail. Klokaste sättet för att se till att vi till exempel inte får in smitta i äldreboenden. De äldre skulle skyddas, hette det. Ändå är det just de gamla som hittills har drabbats allra värst under coronapandemin. Var ni medvetna om hur illa rustad äldreomsorgen var för att kunna hantera den här smittan? Nej, alltså jag var lite överraskad att det är så väldigt olika. Är det ni politiker som bär skulden här? Jag tycker att det är lite tidigt både att beskriva vems felet är. Naturligtvis i ett enskilt fall är det ju väldigt omöjligt att säga. Istället för att ta ansvar för denna utveckling valde Socialstyrelsen den 23 maj att ifrågasätta bilden av situationen på ålderdomshemmen. Dödstalen sades vara inte uppseendeväckande mycket högre än under en vanlig influensasäsong, och man insinuerade att de som oroade sig var okunniga alarmister. Socialstyrelsen valde dock försåtligen att jämföra perioden januari till april, trots att Sveriges första konstaterade covid-19-fall var först den 11 mars. Socialstyrelsens underlag uteslöt alltså den period då de flesta coronarelaterade dödsfall hade inträffat. Ännu en gång valde Sverige att framställa sig själv som framgångsrikt istället för att ta ansvar för de verkliga problemen. Med mer högmod, mer avstånd till sanningen och mer konflikt som konsekvens. När Världshälsoorganisationen i början av mars uppmanade alla länder att isolera, testa och behandla varje fall av coronasmitta man kunde hitta avfärdade Sverige uppmaningen under förevändningen att det var bättre att fokusera på riskgrupperna. Först en månad senare, efter att man förlorat kontrollen över smittspridningen bland riskgrupperna, uppställde Sveriges regering krav på att genomföra de storskaliga tester som Världshälsoorganisationen hade rekommenderat. Detta avslöjade att Sverige helt enkelt inte klarade att bedriva storskaliga tester. Vår förhoppning är ju att redan inom några veckor så kan man öka ut förmågan rejält. Till hur många då? Ja, inom några veckor kanske så mycket som upp till 100 000. Varför har Sverige varit betydligt sämre än andra länder på att snabbt öka antalet tester som faktiskt genomförs? Jag tycker att man ska vara väldigt försiktig generellt att göra jämförelser och olika nedslag. Men upp då till de där 100 000 så är det ju fortfarande väldigt, väldigt långt. Vilket är skälet till att det inte går bättre? Det är en fråga om att det är ett delat ansvar. Vi har 21 regioner i Sverige som jag tycker har gjort ett fantastiskt arbete. Men nu måste de också se till att göra det möjligt att testa fler. Du säger att kapaciteten, den finns. Du säger att det här är viktigt. Folkhälsomyndigheten säger att det behövs 100 000 i veckan. Våra grannländer lyckas med det här. Varför lyckas inte vi? Ja, vi kan fortsatt se att olika regioner ser lite olika på det. Jag hoppas att alla känner sig övertygade nu om hur viktigt det är att man verkligen testar. Det är ju inte mitt mål, jag tror det är väldigt viktigt att säga det. Det här är ju ett mål som vi behöver ha som land och vi behöver hjälpas åt att nå det målet. Jag känner en frustration att vi borde ha fler som testas vid det här laget. Det verkar som att det beror på någon otydlighet här mellan staten och regionerna. Efter flera veckors misslyckade ansträngningar fastslogs istället att numerären i själva verket nog inte var så viktig ändå. Ja, men siffran är ju en beräkning från Folkhälsomyndigheten. Man har tittat på vad kan vara en rimlig kapacitet att jobba sig upp emot. Men det vi ser nu är att man behöver
försöka lägga fokuset inte så tungt på numerären, den exakta. Numerären anses inte heller vara så viktig när Sverige återkommande nu rapporteras ha världens högsta 7 dagars rullande medelvärde för coronadöda per capita. Istället väljer man att ifrågasätta måttets relevans. Att anklaga våra nordiska grannar för att inte kunna räkna lika bra som Sverige och att hävda att ingen annan kan mäta dödstal så exakt som Sverige. Alla andra har fel mått. Alla andra räknar dåligt. Alla andra uppfattar Sverige fel. Det är faktiskt fel på nästan precis allting utom just Sverige, som gör allting rätt. You're wrong! You're all wrong! Det är ingen tillfällighet att Sverige har en outtalad och otydlig krishanteringsstrategi, för en tydligt definierad målbild ger möjlighet att utvärdera hur väl man lyckas. Eftersom Sveriges överordnade målsättning är att upprätthålla självbilden som moralisk supermakt, så måste både verkligheten och alla målbilder hållas så flytande att de oavsett omständigheterna kan omstöpas för att beskriva Sverige på ett fördelaktigt sätt. De som inte tar hänsyn till Sveriges självkänsla anlägger däremot ett mindre smickrande perspektiv. De ser bara ett litet högmodigt land som saknade beredskap och kapacitet att skydda sina medborgare och som därför valde en unikt riskabel virusstrategi som inte fungerade speciellt bra. Det spelar ingen roll för omvärlden att den svenska folkhälsomyndigheten nu påstår att resten av världen inom kort kommer att dö i kapp Sverige och att de i framtiden kommer att få se att vi ändå hade rätt, att vi ändå var bäst och att vi fortfarande är en beundransvärd moralisk supermakt. Konflikten mellan den svenska självbilden och verkligheten ställs just nu på sin spets. Det Londonbaserade etikratinginstitutet Standard Ethics sänkte nyligen Sveriges etikbetyg eftersom man inte följt Världshälsoorganisationens rekommendationer, och resande från Sverige nekas nu av många länder inresetillstånd eftersom smittorisken bedöms för hög. Finlands inrikesminister lät exempelvis i veckan hälsa att Norge, Danmark och Island lyckats väl med att stabilisera sina situationer, medan läget i Sverige bedömdes vara oroväckande. Det är mycket talande att utrikesminister Ann Linde som svar på detta väljer formuleringen “Det är ett problem när andra länder inte har den rätta bilden av Sverige”. I den amerikanska filmen Gasljus från 1944 gestaltar Ingrid Bergman en kvinna som av sin skrupelfria make långsamt manipuleras till att tro att hon är sinnessjuk. Gregory, are you trying to tell me I'm insane? Filmen fick så stort genomslag att dess titel blev ett verb. To gaslight somebody innebär att man uppsåtligen förvränger information på sätt som gör att offret börjar tvivla på sina egna minnen. Precis som för filmens manipulativa antagonist Gregory Anton blir Sveriges alternativa verklighet svårare och svårare att upprätthålla ju mer den kommer i kontakt med utomståendes perspektiv. I didn't say it would be easy, Neo. I just said it would be the truth. Stop! Let me out! Let me out! I wanna... Sverige har tidigare erfarenheter av drastiska identitetsrekonstruktioner, senast i samband med migrationskrisen 2015 då nationen på 45 dagar gick från det självbetitlade epitetet humanitär stormakt till att placera beväpnade gränskontroller på Öresundsbron. På samma sätt går Folkhälsomyndighetens verklighetsbeskrivning just nu mycket snabbt mot sitt slut, och det finns en yrvaken medvetenhet bland både politiker och Twitter-opinionsbildare att man satsat på fel häst i förhoppningen om sommarprat och bokkontrakt. Det är av rädsla för att denna situation kunde uppkomma som regeringen i så hög grad har gömt sig bakom Anders Tegnell och i sin kommunikation allt mer betonar hela folkets delägarskap i krishanteringsstrategin.
Vi är ett helt samhälle som faktiskt har ett gemensamt ansvar. Det är en fråga om att det är ett delat ansvar. Men återigen, det är inte mitt mål och det är faktiskt ett gemensamt mål. Det är inte mitt mål, jag tror det är väldigt viktigt att säga det. Detta är helt enkelt den strategi man använder för att förbereda sig på en annalkande svekdebatt. Där man måste kunna försvara sig med argumentet att man varit naiv och att man lyssnat på experternas råd när man fattade sina beslut. Men de verkliga konsekvenserna är i detta fall större än normalt. Att byta verklighetsbeskrivning genom att slänga Tegnell och Giesecke under bussen är lätt gjort, men att upprätthålla bilden av Sverige som en moralisk stormakt kommer att bli mycket svårt när konsekvenserna av det svenska självbedrägeriet ännu skördar människoliv och har fått våra grannländer och viktigaste handelspartners att ta avstånd från oss. Istället för att än en gång ömsa ideologiskt skinn under förhoppningen att ännu ett litet tag kunna vidmakthålla självbedrägeriet om den humanitära, feministiska, klimatmässiga och moraliska supermakten. Just one more time. Vill jag idag uppmana till högmodets motsats, ödmjukhet. Sverige är ett bra land. Vi har fattat en del dåliga beslut på senare år, men vi har också gjort mycket som är bra. Många av våra far- och morföräldrar var med och byggde det här landet genom strävsamhet och hårt arbete, och det går att lösa de problem som nu ansätter oss om vi som nation har modet att erkänna våra problem istället för att förneka deras existens. I'm great, totally good, just sitting and doing nothing. Varför investerar Sverige så mycket energi i att hävda att alla andra gör fel och bara Sverige gör rätt? I allt från drogpolitik och sexualmoral till coronastrategi. Vad är syftet? Blir något bättre av detta? Eller är det bara ett retoriskt grepp för att kunna upprätthålla den folkhälsonationalistiska karnevalstämningen och en högmodig ambition att resa ett moralens torn som når hela vägen upp till Gud, med kaos, polarisering och konflikter som följd? Det första steget är att acceptera att vi inte är någon moralisk stormakt, och att det är helt okej att inte vara en moralisk stormakt. Att våga släppa Sverigebilden för att istället låta det verkliga Sverige bli synligt, inte bara inför andra utan inför oss själva, med både tillkortakommanden och positiva egenskaper, genom att ersätta moralismen med lyhördhet, att byta mästrandet mot nyfikenhet och låta högmodet ersättas av ödmjukhet. Tycker du att ödmjukhet och nyfikenhet är bättre egenskaper än mästrande moralism? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång. Har du egna erfarenheter av Sveriges självhävdelsebehov? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson, och jag föredrar en lite smutsigare verklighet framför en polerad illusion. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.